Hej allihopa! Autorus här och jag kommer med en liten nyhet. Jag ska på Comic Con i år. Eller ja, Comic Con i Stockholm. Den är egentligen i Solna, så Comic Con Solna kan vi kalla det. Hur som helst, ni kan kolla upp det på hemsidan. Men i alla fall, jag ska dit. Det är på slutet av den här månaden. För att vara mer exakt så är det 1 november jag ska dit, en lördag. För att jag ska gå på en viss röstskådespelarpanel som har Anna Lehér, en kvinnlig röstskådespelare. Ni kanske inte riktigt känner igen henne då hon är relativt ny sen bara några år tillbaka. Men sen har vi också dubbarkungen själv, Gunnar Enblad. Ni vet, Dr. Klåke. Han har så många så det spelar ingen roll vilka jag rabblar upp. Jag visar en massa klipp här istället. Det är bara en person i hela världen som skulle rädda oss. Okej allihopa! Åh, ursäkta mig. Jag trodde ni var i biblioteket. Ja, om ni tycker att det är i sin ordning här. Så ja. Man kan säga att min reaktion på det här var aning mild. Så ja, så. Hur många av er vill följa med mig till Comic Con då och se dessa fantastiska röstskådespelare på plats? Ja, ni får skriva i kommentarerna, men jag tänker sticka dit. Förmodligen på, ja, det är två tider där. Fredagen mellan 2 till 3 och sen lördag mellan 5 till 6. Så det är lördagen jag tänker gå på. Nå. Jag kan ta upp lite andra nyheter. Jag jobbar med Spindelmannavsnittet, men nu när jag har väldigt mycket jobb och massa annat för mig så tar det ju det väldigt mycket av min tid. Så jag vet inte när det kan bli klart, men det är i alla fall i arbete. Så det går framåt. Så, vi hörs allihop! Få nu upp farten nu då! Jag säger, det är förbjudet att beträda gräsmattan. Vid Jupiter, du vill stoppa den romerska ordningsmakten! Om min kaprifolium inte slår ut ditt kapitolium så kan nog mitt stålsprutum slå hål i ditt plåtskrotum! Misstänker någon min inblandning? Nej, ingen alls. Bra, det är så det ska vara. Brott, mitt levebröd, mitt liv. Allt satt på spel på grund av Spindelmannens plötsliga entré. Den här fribrytaren måste avlägsnas. Hur det än går, vinner ni. Därför är jag Kingpin. Godnatt där ute, vad ni än är.